Hej, jag och min kompis Victor hade tänkt visa hur man bygger om en vanlig optisk mus till att lysa blått. Den optiska musen ska hjälpas av sladd eftersom att den blå lysdioden vi ska montera har en högre matningsspänning än den röda. Detta gör att om musen är batteridriven så kommer den sluta fungera snabbare än innan. Vi behöver en skruvmejsel, en blå lysdiod och en laddstation. Som du ser så har vi en röd mus som fungerar. Vi börjar med att öppna musen genom att skruva upp skruvarna på undersidan. När du väl har öppnat musen måste vi plocka bort eventuella kablar för att kunna ta bort locket. Detta finns inte på alla modeller av optiska möss. Vi tar även bort anslutningarna till ström och det andra kretskortet som går till scrollhjulet och knapparna, så att vi kan ta ut det stora kortet och jobba på det. Vi skruvar av det stora kortet och börjar ta av själva optiken, som i vårt fall sitter runt lysdioden. På vissa möss sitter den kvar i höljet. Nu tar vi av höljet som sitter runt lysdioden genom att bända bort det med en skruvmejsel. Beroende på hur din mus ser ut kan du behöva göra samma sak, så var till att du inte skadar kretskortet. Nu är lysdioden fri och vi monterar en inställning för att löda den. Kontrollera innan på kretskortet om plus är utmärkt, så att du vet på vilket håll du ska stoppa in den nya lysdioden. Om det inte är märkt får du helt enkelt kolla på den existerande lysdioden vilket ben som är plus och vilket som är minus. Detta gör det med att följa ett av benen upp till lysdioden, och om det är en stor klump kopplat till benet så är det minus. Vi löder nu på den nya lysdioden. Vi klipper av benen och monterar den i höljet igen. Vi monterar tillbaka allting i omvänd ordning och skruvar på locket. Som du ser har vi en fungerande blå mus, så enkelt var det. Tack för att ni kollade.